Ellens Läckberg och Rudberg hänger vi med bakom kulisserna på en releasefest. Det känns jättekul. Jag känner mig jätteglad över lokalen. Allting. Maten är urgod. Hästtjejen och programledaren Gry Forssell berättar om boken som hon läser om och om igen. Jag är sugen på att läsa. En nyfiken Denise är hemma hos författaren Emma Hamberg och snokar runt. Kan du inte visa en tysk bok? Ja, Linas Kvällsbuchen. Här har vi Liebes und Sex, alles was du wissen willst. Och naturligtvis tipsar vi om några av våra absoluta favoritböcker. Och böckernas värld, det är vad vi kommer att prata om i 10 program framöver här. Mm, och vi hade väl knappast känt varandra om det inte varit för böcker. Ja, jag tror inte det. Våra vägar hade nog inte riktigt korsats då. Det var tur att vänskapen beseglades där på bokmässan för ett par år sedan. Två stycken trötta tvåbarnsmorsor som satt och vilade fötterna efter utmattande bokmässarrangemang. Mm. Mm. I den här programserien så ska vi ge boktips. Vi ska följa med bakom kulisserna på bok- och förlagsbranschen. Och vi ska också följa en författare genom processen hur en bok blir till. Jag har lite svårt att förstå valet av den här författaren då, men det är ju Denise vi ska följa. Ja. Och vi kommer få ta del av hur en bok blir till från allra första början till färdig produkt. Och det är en ganska lång, slitsam och rätt plågsam process mellan varven. Rätt mycket ångest också. Kan man låta säga. Mm. Vi ska också träffa några andra författare och först ut är Emma Hamberg som Denise har varit hemma hos. Hej! Hej! Så det här du sitter och jobbar? Ja, här ligger jag och försöker jobba. Ja, vad härligt. Trebarnsmamman Emma har skrivit flera ungdomsböcker. Men 2005 gav hon ut sin första vuxenroman, Mossviken fruar. Och nu är hon aktuell med boken Brunstkalendern. Berätta lite om vad du gör nu då. Just nu så sitter jag och skriver filmmanus på min bok Mossviken fruar. Så nu så håller jag på att skriva ett grovmanus, som det heter. Då skriver man upp alla scener och spaltar upp liksom själva dramatiken i filmen, men ingen dialog. Den handlar egentligen om det som alla mina böcker handlar om. Det handlar om att våga hoppa. Att våga hoppa över till andra sidan och pröva nya liv och leva. Och kanske att leva det eget liv, det är ens egna liv, inte leva andra människors liv. Och sen så är den väldigt romantisk. Jag skrev den för att jag själv är otroligt romantikrädd. Jag får panik när det blir för romantiskt. Då måste jag äta kaviarmackor och dra på mig blåställ, för jag kan inte hantera det. Och det är verkligen inget jag koketterar med. Det är ett problem för mig att jag har svårt för romantiska stunder. Och så lyssnade jag jättemycket på Lugna favoriter just innan jag skrev Mossviken fruar. Och så först tyckte jag, gud vad patetiska alla jag som ringer in och liksom säger, hej, det är Jannike, jag önskar en låt till min älskling Bosse, jag sitter vid brasan och väntar, och jag höll på att kräkas. Och sen så kom jag på att det är jag som är patetisk, som inte vågar ringa in och önska en låt till min man. Det är jag, varför kan inte jag det? Så tänkte jag att jag vill skriva en bok som är superromantisk och som utspelar sig med Lugna favoriter som en kärna, och där huvudkaraktärerna inte är för snygga. Det får vara en fet lastbilschaffis och så en småstadsbrutta med sloggetrosor. Och då blir det som mest romantiskt, tycker jag. Men sen gjorde du en till vuxenbok som heter Brunstkalendern som kom i somras. Och hur var det då? Fortsatte du på romantikspåret? Eller? Ja, men då var jag lite mer... Det var faktiskt så här att jag satt och läste på baksidan av mjölkpaketen. Och då hade de någon serie på Arlas mjölkpaket där det stod om ekologiska bönder helt enkelt. Och så var det en tjej som var deras huvudperson i den här lilla serien som hade en egen ekologisk stor bondgård. Och så började jag fantisera kring det och så var jag så här, men gud, hur fan kan man välja att bli bonde som ung tjej? Liksom? Det är ett sånt sabla slit. Så då ringde jag till fick ett tag på en tjej som själv tillsammans med sin man drev en bondgård. Han jobbade på Dressman i Uppsala och fick pendla mellan Dressman och den här bondgården. Och hon var höggravid och skötte den själv. Och så visade hon runt mig och förklarade hur det gick till och hur man inseminerar och hur man fick gå upp astidigt och sen fick man gå och träna för att man skulle orka gå upp så här astidigt. Aldrig vila, inte tjäna några pengar, aldrig ha ledigt och ändå tycka att det är värt det. Och där började min brunstkalenderspåning. Och brunstkalendern, hur kom du på den titeln? Ja, men det var faktiskt där när jag var på den här bondgården. Så fick jag komma in på hennes kontor
Och så stod det en stor apparat som pustade och fräste. Och där var det spermier från hela trakten, vet du. Det kunde vara fina tjurar. Och sen ovanför där så var det en stor brunstkalender. Och då står det så här: Rosa 123, lite hoppig och slämmig, dags för insemination. Och då tyckte jag att det var lite kul, för jag bara, fan, en sån där skulle man ju själv ha. Jag menar, man är ju likadan. Emma, lite hoppig, slämmig, borde bli påsatt innan onsdag. Till exempel. Så därifrån kom brunstkalendertiteln helt enkelt. Och här har du då skattjaman, den riktiga skattjaman. Här är mitt skrytskåp. Så här har jag mina böcker som jag har gjort helt enkelt. Lite på tyska och lite på norska och lite på danska och på svenska. Och kan du inte visa en tysk bok? Ja, Linas Kvällsbuchen. Nu ska vi se här. Här har vi Liebes und Sex.